Idag så lär sig barn på landsbygden i Etiopien engelska på Ipads, helt utan hjälp av lärare. I Indien så börjar hälsokontroller och hälsoinformation få stor spridning via mobiler, med hjälp av familj och grannar. Och I många länder i Östafrika och Västafrika så sker i princip alla betalningar med hjälp av mikrobetalningar via mobilen. Och jag vill ge några exempel på hur digital delaktighet har skapats på andra ställen i världen. Och vad jag tror att vi kan lära av den utvecklingen här i vårt arbete här i Sverige. Och vad vi kan inspireras av. Och det är inte på något sätt en heltäckande bild på 20 minuter. Utan det är några nedslag med några slutsatser som jag hoppas ska vara inspirerande. Och så kanske vi kan prata efteråt om, om det känns rätt. Den kraften som har ökat den eh, digitala delaktigheten globalt, det är ju utan tvekan mobilen. Eh, och, ja, jag vill bara ge några siffror, till exempel då några siffror från den afrikanska kontinenten. Så finns, det finns idag 6 miljarder mobilabonnemang i världen och 11 procent av dem är i Afrika, så det är ungefär 700 miljoner abonnemang. Och många förespråkar att Afrika är den kontinent som kommer att helt och hållet eh, Hoppa över PC-fasen. Och då ser jag framför mig hur vi kan slippa prata om det här med datorkunnighet, som är ett av mina hatord. Eh, och, eh, idag så eh, har vi till exempel i länder som Botswana, Sydafrika och Marocko 100% mobilpenetration. Så där kan vi verkligen hoppa över PC-fasen. Och då undrar ni förstås, ja men vad är det för typ av telefoner? Då? Var tredje telefon är en smartphone. Så att de flesta är väldigt enkla mobiler. Enkla billiga mobiler med textgränssnitt som kostar allt mellan 30 och 100 kronor. Men analyser visar att smartphone-penetrationen kan vara 100% om så lite som fem år. Så det här är ju enorma förhoppningar om att hitta nya typer av tjänster och lösningar. Men då tror jag att den här begränsningen i gränssnitt och begränsningen i teknologi, en sån sak som att man inte har internettäckning delar av till exempel den afrikanska kontinenten där det är eh, helt utan täckning. Där hittar man istället på smarta lösningar med hjälp av SMS och annat som jag strax ska visa. Och Jag tror att, att eh, de har blivit väldigt användarvänliga, många av de här tjänsterna som har utvecklats. Och väldigt, väldigt nischade och löser i princip ett ett, ett konkret behov i taget. Och det är någonting som jag tror vi kan också lära av. Nu ska jag visa några sådana tjänster. Tänkte börja prata lite om vädret. Alltså det är ju vi, vi svenskar säger vi, vi är expert på att prata om vädret. Men på, i stora delar av världen så är, är vädret verkligen en livsavgörande fråga. Så föreställ jag att ni har precis tillräckligt med mark för att försörja er familj eh, med ris. Det blir inget överskott att sälja, så att därför kommer heller i princip inte in några kontanter. Och marginalerna är så pass obefintliga att även liten torka eller en liten översvämning kan förstöra delar av skörden och därmed äventyra livet för hela din familj. Och, kan och Svält och sjukdom kan hota. Och av Indiens ungefär 800 miljoner, bönder, 800 miljoner bönder, så är ungefär hälften av dem helt beroende av vädret för sin odling. Och de, hälften av dem har inte heller tillgång till någon annan form av bevattning än regn. Så att Därför så handlar livets stora frågor om vädret. Kommer det att regna? Kom, borde jag ta in skörden så att den inte ruttnar? Kommer det att regna för lite? Borde jag spara lite av utsädet till senare? Kommer det, eh, eh, hur ska jag håll, hushålla med mitt, med mitt utsäde? Och så vidare. och så vidare. Alltså vädret blir i princip det enda som du tänker på. Men utan någon form av informationskälla, någon form av överblickbarhet över vädret. Så blir man väldigt maktlös och känner sig, väldigt, känner sig många gånger i en totalt hopplös och utsatt situation. Och det blir väldigt, väldigt stressigt. Det vet alla vi som har förstått det här med informationsstress. så Avsaknad av information eh, blir väldigt stressigt. Och resultatet är att en indisk bonde begår självmord varje halvtimme. Och oftast sker det genom att man dricker batterivätska framför sin familj för att på något sätt visa ett sorts offer. Men Nu finns det en lösning som, som har fått stor spridning och som heter MQC. Den här får ni gärna söka vidare på och gärna läsa vidare om. För det, är en, det är en revolutionerande tjänst eh, som är en personlig plattform med fokus på väder och eh, annan marknadspriser för de som har möjlighet att sälja ett litet överskott, så visar det att möjligheten att faktiskt sälja när efterfrågan är hög, eh, gör att man kan öka sina intäkter med upp till 20%. Procent. Och annan, annan, den är laddad med då annan nyttig information som kan ge överblick och mer kontroll. Och det har räddat livet på ungefär 20 000 bönder per år. Och det, framgångsfaktorn för M-krisen är att den är superrelevant. Den är bara en tjänst för just dig som behöver viss typ av information för att få lite mer kontroll över din vardag som jordbrukare. Och då är det så att i Indien finns väldigt många analfabeter, så att det här är då en röststyrd tjänst. De flesta använder den röststyrda varianten. Och då ringer man upp ett nummer, det är mitt nummer, och så får man då en personligt anpassad vädertjänst eller eh, eh, pristjänst på marknadspris på, på jordbruksprodukter. Så den är väldigt, väldigt avskalad. Eh, och, eh, Därmed så blir den också väldigt relevant och använder SMS-teknologi. Men det finns ju ett webbgränssnitt förstås, eller en webbplattform i botten. Men så enkel kan en tjänst vara och göra så enormt stor nytta i människors liv. Och liknande framgång så får man nog säga att den här tjänsten som finns i Kenya, Där Kenya har ju ett av världens mest avancerade mobilbetalningssystem som heter M-PIZA eller M-KESHO. Mobiloperatören heter Safaricom och de har varit otroligt framgångsrika när det gäller att ta fram enkla tjänster för att lösa vardagliga problem, till exempel betalningar. Den här erbjuder betalning, betaltjänster på mobil för mer än 70% av den vuxna befolkningen. Det är en otrolig siffra. Och den passar för de allra enklaste av telefoner. Och jag skulle säga att jag tror att en av framgångsfaktorerna är att den är helt bankoberoende. Och ledsen om det är någon bank här idag, men det är inte bankerna som har gjort livet lättare för oss som vill göra någon form av betalning. Så att den här möjliggör mikrotransaktioner till i princip noll kostnad. Så det blir ju mer som en plånbok än en bank. Och jag tycker plånbok, det, det är i alla fall ett, ett begrepp som de flesta av oss känner igen. Medan bank på nätet, eller webbank, eller internetbank genast skapar en sorts, ett sorts avstånd. Så jag tror också att det här handlar mycket om semantik. Det här är en, en Mobile Wallet helt enkelt. Och har fått väldigt stor spridning. Och... Många fattiga människor har inte en egen mobiltelefon. Det var därför jag sa att det finns eh, s, ungefär 700 miljoner abonnemang på afrikanska kontinenten. Därför man har sitt eget simkort men inte alltid sin egen mobiltelefon. Och det här får en, en effekt som jag tror att vi skulle kunna lära av också. Det är det att i många byar idag finns det kanske en person nu börjar det bli så pass hög penetration att det är fler, men i många byar finns det en person som livnär sig på att, så sälja, så att säga, sälja telefonlånetid. Man tar med sitt eget simkort och använder någon annans telefon. Och då blir inte längre den här användningen av tjänsten en solitär aktivitet, utan genast är man två och någon blir lite mer kanske van och lite mer professionell användare. Oftast är det här en kvinna. Som en sorts digital guide, vilket jag tycker är en urfiffig idé. Varför, varför man inte delar mer på tjänster och hjälp, alltså på något sätt hjälper varandra och är fler framför en skärm. Det tycker jag är, säger sig själv att det är en väg att överkomma ett digitalt utanförskap. Så kolla gärna vidare på vad man har gjort i, i Kenya. Och det här är väldigt enkla gränssnitt. En, en, en tjänst som har fått stor spridning är en tjänst som heter Slim Trader, som egentligen är en... Tjänst, de som har grundat det heter Slim Trader. Företag, tjänsten heter mobi som betyder ungefär My Business på, på Urdu. Och det här är en tjänst som utvecklades av en entreprenör som sa att det är helt otroligt att leva ska ta så otroligt lång tid i många delar av världen. Att köpa en färjebiljett, att gå och fylla i ett recept kan ta en hel dag eh, om man bor på landsbygden i Nigeria till exempel. Och när man då som kanske förälder går iväg för att göra ärendet, Och lämnar man sin familj hemma. På den vägen ger man inte bara att det tar en jäkla tid. Man är också utsatt för livsfara i form av eh, våld och eh, annan, annat som kan hända på den här vägen. Hur sk skulle det inte vara möjligt att utveckla en enkel plattform för att göra de här enkla ärendena även via, en text, en, en, via text, via sms? Därför man inte har täckning överallt. Och den här tjänsten, Slim Trader eller eh, Mobiashar, den ger egentligen olika typer av aktörer en sorts digital storefront, en sorts ett digitalt access in i köpa biljetten, boka bussbiljetten, hämta, eh, fylla i den där blanketten, hämta ut den där informationen. Så det är en gränssnittsaktör som har också fått enorm gjort enorm eh, succé. Eh, så man kan säga en ärendeplattform. och Det har vi hört tidigare idag. Hur, hur det, att gå den vägen att igen paketera utifrån upplevd användarnytta är en, en framgångsfaktor. Och igen på semantiken säger vi nu använder jag internet när man bokar sin färjebiljett via telefonen. Jag vet inte, jag tror kanske inte det utan man bokar biljetten och därifrån lär man sig att efterfråga någonting mer eh, och komma vidare. Så delaktighet genom nytta, det har vi ju varit inne på idag, men det måste ju absolut vara nyckeln till framgång. Och jag vill bara visa att det här är väldigt enkla gränssnitt vi pratar om, det är knappt så man kommer ihåg hur de här gamla enkla textmobilerna såg ut. Men den här... Det här är, ett, bara för också att också visa på siffrorna, vad hur hur spridningseffekten är. Det här är en HIV aids-kampanj utvecklad av en organisation som heter Freedom HIV AIDS. Och som går tillbaka till att försöka förstå, okej, okay, vår målgrupp är ungdomar. Började i Uganda, Tanzania, nu finns även spelen i Indien. Vad är de intresserade av? Ja, alla ungdomar är intresserade av musik och av sport. Det är liksom universellt. Det är det som alla, om man tittar på undersökningar som görs, vad vill du ha din mobil till? Ja, lyssna på musik och, och titta på sport, eller få sportresultat. Så i Östafrika Västafrika så är det en, ett fotbollsspel, i Indien där cricket är stort är det ett cricketspel. Och man tycker så, här, men är det någon som gör det här? Det ser så liksom, ganska enkelt ut. Eh, 10,3 miljoner nedladdade spel på cricket och eh, 6 miljoner nedladdade fotbollsspel. Och då, får man, då, då säger de, de unga som har laddat ner med spelen. Det här är liksom det enda, den enda kanalen vi har att lära oss någonting om hiv aids. Vi, vi kommer från en, ett område där det överhuvudtaget inte liksom finns några broschyrer. Så att vi skippar även liksom pappersvägen här och går direkt på, på det digitala. Eh, och de har fått bäst spridning ute på landsbygden där det finns lite annan... Eh, ja, lite annan där är lite mer informationsskugga om man uttrycker sig på det sättet. Och Jag tror på det här nöjesdrivna. Nu vet jag inte varför de här männen i Uganda står och lyssnar på fotboll på varsin telefon. De kanske håller på olika lag. Bilden ser lite arrangerad ut. Men alltså att lyssna på en radiosändning är en av de, såklart, det gör ju vi också, men det är en av de aktiviteter som är riktigt stort eh, i de länder, eh, i utvecklingsländer där vi har enklare mobiler. Eh, och det tycker jag verkligen det är ju att börja i rätt ände, det är ju att börja i nöjesänden. Sen kommer vi till det här med hälso och sjukvård som vi var inne på. Och här kommer vi till en, en utveckling som är intressant. Att allt eftersom mer och mer information, tjänster, självtjänster görs tillgängliga via mobil. Så blir det fler och fler människor som faktiskt inte behöver gå och träffa en, vård, en vårdspecialist eller en, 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 gå till en, en, ett sjukhus. Utan kan göra en hel del, dels av, av självvården hemma, men också läsa på, informera sig, få mer kunskap. Och då ser vi effekten till exempel på landsbygden i Indien. Att fler och fler blir eh, så att säga självutnämnda Expert, inte experter, men de blir kunniga på till exempel, vi säger omvårdnad av en viss sorts sår. Och då blir det som en, en liten community runt den där personen som kan. Och släkt och grannar kan vända sig till den personen istället för att behöva lämna och gå till en, en mer professionell institution. Ett sjukhus eller en vårdcentral, en hälsocentral. Och det här är, det här är ju spännande för på engelska säger vi empower people, att här ger vi så att säga verktyg och möjlighet för människor att själva känna sig ansvariga för frågor som man tidigare har varit i händerna på andra. Och det driver då en ny typ av Lust att också gå vidare och flera hälsoorganisationer har kunnat rekrytera framförallt kvinnor till, sina, till mer liksom en fältorganisation tack vare det här. Och det tycker jag är spännande där, för då, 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 då lägger vi tillbaka också utvecklingskraften hos de berörda människor som vi tror ska vara de som också driver utvecklingen. Och vi utvidgar definitionen av vad liksom en vårdprofessionell är här. Och Det är en spännande utveckling tycker jag. Ehm, och hur det går till rent praktiskt när man skippar och webbläsaren och går direkt till mobilgränssnittet. Det är att man måste anpassa tjänsterna till, till rätt teknisk nivå. Och jag undrar vad som skulle hända om vi, vi tycker att webbgränssnittet är ganska enkelt, men om man är van vid text så är det inte ett dugg enkelt. Och Google har till exempel då, av nödvändighet, därför att det inte finns något, därför, därför de flesta användarna, till exempel i Nigeria, accessar Google via textgränssnitt, text eller ett, ett äh, ja, mobilgränssnitt, så har de utvecklat äh, en, en, äh, hela, sök, hela Google sökmotorn via text både i Nigeria, Kenya och Ghana och har även då sett, satt över 25 000 småföretagare i kontakt med sin målgrupp eh, på ett otroligt liknande egentligen det här mk gränssnittet Så att jag tror att det ibland skulle vi tjäna på att gå tillbaka till en mycket, mycket enklare typ av gränssnitt. Alltså jag vill inte kanske tillbaka till 95 och det här gråa textsjoken och det gränssnittet. Men, men någonting där, för läsa, läsa det, den äger jag själv. En stor del av målgruppen äger läsa, men sen Tekniken läggs uppe på det och komplicerar. Och här är det, liksom, det är ingen teknikkänsla i de här känslen, tjänsterna. Och ett område som jag själv har börjat jobba med, som jag tycker är spännande, det är det som vi kallar för M-learning, alltså lärande via mobilen. När mobilen blir en plattform, för, både för undervisning, för stöd, för utforskande och som ett, ett komplement till skolan ibland. Och det behöver inte vara så svårt. Den här tjejen, hon är, hon är väl 12-13 år och det här kommer från en, en stor studie som ni kommer se på nästa bild. Hon säger så här, ja, men för mig, jag använder mobilen för att spela in vissa lektioner i klassrummet som jag tycker, där jag tycker det är svårt, som jag sen kan ta hem och lyssna på igen. Och Då ser jag ju direkt den här sociala aspekten. Hemma sitter en mamma och en pappa och en, en mormor och småsyskon. Och så får du spridningen av lärandet från klassrummen in i hemmet på ett spännande sätt. Och M-learning kan också bara vara, jag använder kalkylatorn på min mobil. Alltså behöver det inte vara interaktiva gränssnitt för språk och så vidare. Det kan vara ett väldigt enkelt sätt att börja på. Och, um, vi det som är spännande nu är alla de, den här, alla de projekten som tar det lite längre. Och eh, GSMA är eh, mobilorganisationens branschorganisation. Söker ni på dom learning så hittar ni en hel del projekt där eh, mobilen på olika sätt används som en lärplattform, som ett lärverktyg och ett som komplement i klassrummet. Um, och där så, ja och det här vill jag också bara tipsa om för att jag tycker att det kan vara kul att få några länkar. The Guardian som är min, en av mina favoritkällor på nätet har en jättebra sektion som heter Global Development. Där det finns väldigt mycket olika typer av artiklar. Som inte bara handlar om digitalt lä lärande. men Det handlar om digital delaktighet. Det handlar om olika typer av nya projekt. I den delen av världen som vi i princip aldrig får läsa om i, i svensk media. Så det var mer ett länktips det där. Ja och Delaktighet såklart genom motivation. Att, att veta att det här är vägen. Om man är en liten en liten afghansk tjej som i princip är hänvisad till sin egen familj, utan möjlighet egentligen att ta sig därifrån. Så kan bara vetskapen om att det finns en annan värld där ute, jag kan nå den via, via webben, via en mobil, och jag är inte ensam. Jag, det finns andra där utanför. betyder enormt mycket för den den unga människans eh, självbild och, och identitet. Så att, att Det blir också så att säga en väg ut ur sin egen situation. Ehm, ja, det har jag redan pratat om. Jag tycker att paketeringen är ju otroligt viktig och att vi borde som sitter i det här rummet vara mycket mer intresserade av att påverka de som utformar tjänster och vara mycket mer intresserade av att hitta sådana där som de här, den här killen som startade Slim Trader som bara är ett gränssnitt egentligen, för att accessa olika typer av tjänster på ett enklare sätt. Och slutligen så, så äh, tänker jag prata om det här med, alltså vi pratar ju väldigt mycket om äh, hjälp, delaktighet genom olika typer av hjälp, genom olika typer av support, genom olika grupper och ingångar och kanaler. Där man kommer in i en, kontext, en social kontext och man får på så sätt en känsla av, eller man får möjlighet att helt enkelt eh, accessa nätet tillsammans med någon annan. Men eh, om vi tittar på, Olle var inne på det här och flera av talarna har varit inne på det här, hur barn använder paddan. Så tror jag att vi, vi ska verkligen, verkligen intressera oss för den här utvecklingen. Eh, och eh, det var någon som postade Linda på Digidel, hashtaggen en, en länk innan lunch om, om en, grupp med, som en grupp pensionärer med afasi som också på mycket mycket enklare sätt via PC lär sig via paddor paddar eller surfplattor. Men tillbaka till det här exemplet. Jag tycker det är spännande med det här initiativet som Niklas Nicolas Negroponte på MIT har startat som heter One Laptop Per Child. Hur kan man få fram en, en billig, enkel soldriven dator eh, och, och så göra liksom, hela världens kunskap tillgänglig för eh, ungdomar och barn som inte egentligen har tillgång så, till så avancerad skolmiljö och undervisning. Ja, och det projektet har han jobbat med nu sedan 90, ja, 98 kanske. det men han har mer eller mindre hoppat, nu, nu, nu finns det redan ganska mycket sådana här små PCS ute, men vad han intresserar sig för är om vi tar bort lärarmomentet helt och hållet. Om vi skulle sätta, och då tog han inte laptopen, tog han plattan. Om vi skulle sätta plattorna i händerna på några som överhuvudtaget inte har tillgång till några vuxna läskunniga eller engelsktalande och bara se vad, vad händer? Och det här är ur en artikel eh, nu från oktober där han har gjort ett experiment i, på landsbygden i Etiopien. Ni ser själva, det är en, en väldigt, eh, en väldigt eh, fattig miljö där det blev en platta per unge. Och eh, vad hände? Jo, efter eh, sju minuter så hade eh, samtliga barn i gruppen, testgruppen då, lyckats öppna lådan och sätta på eh, plattan. Efter första veckan så använde de i snitt 47 appar om dagen. Efter två veckor eh, så hade de... ut... Det här så var helt utan vuxen inblandning. Efter två veckor så började de... Eh, så tävlade de mot varann i olika typer av engelska spel. Fast en, det var ingen som hade sagt ni ska använda dem för att lära er engelska utan de kunde ju i princip Lika gärna använde de dem till, till precis vad som helst. Eh, och de hade börjat eh, ta tid på hur snabbt de kunde räkna, hur snabbt de kunde läsa alfabetet, hur många ord de hade i ordförståelse, helt själva. Och här tycker jag är en spännande slutsats att om, om, vi, om vi hade mer av explorativa, utforskande lärmiljö. där man helt enkelt inte hade ett sånt linjärt lärande om, jag förstår, om ni förstår vad jag menar. Man inte säger så här, nu är vi här idag för att vi ska lära oss att betala bank på telefon. Utan man börjar lite mer i den nyfikenheten med ex att, att liksom explorativt ta sig an, helt enkelt, det är mer ett lustdrivet lärande. Och där man upptäcker på egen hand, så skulle det vara spännande att se om vi klarade att nå samma resultat Dels tänker jag för våra svenska barn, kan de lära sig utan lärare och lära sig av varann. Men också för våra vuxna. Eh, När han säger så här. ja, massa textböcker i bibliotek är helt okej, okay, men det är av mindre betydelse, för det viktigaste är att vi först och främst lär oss att behålla vår nyfikenhet och fortsätta utforska. Och Alla som än, ännu inte har kommit till skolan, i alla fall det amerikanska skolsystemet, är bättre på att utforska och vara nyfikna. Det är en deppig slutsats. Jag hoppas vi inte kan dra samma här i Sverige. Ehm, och det andra är ju då att jag hoppas så mycket på paddan. Och det tror jag många av er gör. Därför att jag tycker tangentbordet är ett oöverstigligt hinder om man inte är läs och skrivkunnig från början. Vilket vi har hört exempel på idag. Att många av dem som står utanför den digitala gemenskapen är. Så då tänker jag också så här. Om, om barnen är så nyfikna och barnen har ett sånt, ett sånt enkelt sätt att liksom utveckla och, och undersöka. Låt dem utveckla tjänsterna och se vad som händer. Och vi vet att om man är Sju, om man är 13 år idag, som Thomas Suarez här, då har man spelat spel som man var 4 ja, år kanske. Då är man ganska trött på att spela och då, som han säger, ”A lot of kids these days uh, like to play games but now they want to make them”. Och Apples utvecklar kit, ja, de har ingen åldersgräns på det och det finns ingenting som säger att inte, att inte barn kan utveckla rätt så avancerade tjänster. Så att, eh, Jag tänker att vi skulle, vem, vi skulle våga experimentera lite mer med alla de här gränssnitten som vi pratar om, som måste göras mer tillgängliga, mer lustfyllda. Eller varför inte eh, börja istället för att säga ”idag ska vi lära oss lite mer om, bank, om, om, om hur man kan betala via mobilen”, helt enkelt säga ”idag ska ni eh, få utveckla en tjänst där ni kan använda er mobil för att betala eh, paketet eller biljet, tågbiljetten eller tunnelbanebiljetten. Och gå direkt på att låta våra, våra användare som står utanför istället skapa lösningar. Och jag tror säkert att det skulle bli ganska intressanta lösningar även för oss som står innanför eh, den digitala gemenskapen. Så det var min, eh, min sista slide. Eh, och eh, Ni får gärna hålla kontakten och jag finns kvar här på eftermiddagen också. Så att jag får gärna höra tumme upp om ni kände att det var någonting som ni kan ta med er. Några? Vad ja, kul! Tack, Tack så mycket! Tack så jättemycket Beata! Jag måste passa på att fråga innan du går. Tycker du att vi sitter lite fast i strukturen när det gäller teknik och begrepp i Sverige? Om vi jämför, att vi, vad har vi för utmaningar? Jag tycker att semantiken inte borde vara så viktig, men att den är det. På morgonen så pratar vi ganska mycket om Eh, datorkunnighet och eh, vi använder ord som internet, eh, vad sa vi nu, sa annat så här. Kunskap. Ja, alltså Det blir ju ett metabegrepp om du inte ens, om du lever i en värld där du har en, en liten portfölj med kontanter och du i princip inte känner dig delaktig i samhället överhuvudtaget. och Allt du gör är att gå till din lokala mataffär mm. och sen går du hem. Då, då blir det så oöverstigligt långt bort i det här känna digital delaktighet. Då kanske första steget är att spara tid genom att slippa gå till banken och ta ut de här kontanterna. Och bara lära dig att låna, låna en bok på bibblan med ett lånekort. Det kan ju vara en stor grej. Eller betala din tågbiljett. Eh, med en, en, en mobil lösning istället för att använda kontanter och stå i kö. Spara tid. Alltså, vi, vi borde nog utgå från användarnas vokabulär och användarnas vardag mycket, mycket mer. Det gör vi ju när man är, jobbar med tjänsteutveckling. Då försöker man ju liksom sätta sig in väldigt mycket i användarnas värld och användarnas begrepp. och Vad man kallar saker har stor betydelse. Absolut, det rimmar mycket väl med att de som idag inte använder internet säger just att det är ett bristande intresse. Mm -hmm. Vi måste hitta den här ingången. Och som någon sa eh, eh, idag, om vi lägger en social aspekt, nu tog jag dåligt, så här, gå och betala en tågbiljett. för att om man bara åker tåg någon gång om året så kanske inte det är den stora grejen. Men att lägga en social aspekt på det. Att alltid hitta en social aspekt. Nu ska du lära dig hur du kan se på ditt barnbarn på bild. Mm. Nu ska du göra någonting som har en relation i sig också. Då tror jag att vi hittar motivation också. Ja. Då blir det ju en dubbel... Då, då kan jag den också sen påminna. Nu mormor, gå in och titta. Mm. Eller nu gör det här. Tack så jättemycket Beata.